Hejsan, mamma och pappa. Har du så kul på restaurangen? Vad ska ni äta till efterrätt? Alltså, är det god fika? Vad ska ni äta till efterrätt? Alltså, är det god fika? Det kanske låter kul på restaurangen. Vad äter ni förresten? Alltså, är det... Pannkaka! Jag är hemma hos Kompsons. Och ska titta på Katrin och Samuel. Det kanske låter kul och gott. Men äter ni efterrätt? Äter ni Katrin och Samuel nu? Det kanske låter gott. God fika. Och... Pannkaka! Och efterrätt. Och Katrin och Samuel. Hej då! Efterrätt, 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 efterrätt. Jag heter Pannkaka!